jag vill bara att jag var med när Bert köpte AIK och det var han var full och vi står i korvkön utanför Råsunda och ska köpa korv och den här lilla farbrorn frågar vad ska du ha och Milton bara oh, I want it all och du vet han bara ja det blir ganska dyrt så här ja du ska få se på dyrt din lilla fares far så han tog upp sitt kort och bara och köpte in 20% av AIK och han hade ju sån ångest dagen efter sen när han vaknade upp han är ju hammarbyare. Men jag hade sen